Är det måndag? Nu är det måndag. Nu är det måndag. Jag fick precis Red Bull bulten. Vi har ju lite service och reparationer på dem. Och nu har vi lagt in att vi hjälper till att besikta bilen och besikta konstruktionen, den här eventdelen med alla konstiga gasfjädrar och elmotorer och högtalare och allting. Så att på årsbasis nu så ska vi hjälpa till att underhålla bilen. Så det är också dags nu, samtidigt. Hej, hej! Tjena! Du behöver någon. Ni får låna den. Tack. Visst, så nu har vi en vecka på oss att hålla över allt och besikta. Allt för att den ska rulla. De har ju olika chaufförer på bilarna så att det är jättesvårt att upptäcka alla fel och brister. Många har ju kanske inte kört en sten på hjul med högtalare jättemycket så att det är lätt att missa saker. Så det blir mycket stora reparationer och det är väl det som är tanken att vi ska försöka förebygga. Vi ska hitta på vad som är fel innan och åtgärda det i tid. Jesus, kaffan. Yes. Jag är med på en tur. Gå till Skia Rock nu. Ska dit och stöka lite. Har du saknat bulten? Det var inte så länge sedan den var här så att jag kan inte säga att jag har saknat den faktiskt. Däremot suggan, den saknar jag lite grann. Den är ju coolare tycker jag. Där inne är ju en torped. Alltså det är ju en halvmeter in. Ja, där. Från... Ja. Mer än en lamplängd. Mer än en lamplängd. Det är ett bra mått. Ja. Den är en konstig att köra. Den här, ja. Ja, den är top heavy. Och så har du ett överhäng på... Ja, jag vet inte. Alltså, den lär ju vara... Om vi säger så här. Ramens instrumentbräda slutar ju här. Så här har ju den gamla rutan gått upp. Så har du ju en halv meter till här. Som är bara en slät plåt inne. Så man får ingen uppfattning om man har bilen någonstans. Det är jättemärkligt. Ja, det har gått bra att lackera här ändå. Ja, det har det. Det har blivit svart här, alla små detaljer här. Det blev bra. Ja, det har varit alltså nytt och fräscht ut. Precis. Några fler detaljer som ska bättras till lite. Vi har till lite efterjusteringar på sådana här stora lackeringar. Mm. Snyggt. Det här är ju då min Porsche, eller min och min man ska man ju säga då. Och vi har hållit på med den i vinter hemma i vårt eget garage. Som inte är speciellt komplett när det kommer till verktyg och sånt. Så att det växer ju en viss frustration när man är hemma och håller på. Men min snälla pappa hjälpte mig att köra ner bilen hit när vi fick en lucka här. Så vi var här igår kväll och höll på, jag, pappa och Andreas. Så vi har monterat dörrarna har vi gjort och vi har monterat skuffen och skufflåset och lite annat pyssel. Men ni vet när man har frustration över att man aldrig har hållit på praktiskt med någonting. Man jobbar med någonting men man har aldrig hållit på rent praktiskt eftersom min pappa alltid har sagt att tjejer inte hör hemma i verkstad. Men nu kom jag på värsta grejen. Igår då höll jag och pappa på att montera gummilisterna i ventilationsrutorna. Nej, du får inte filma för att det är så jävla dåligt gjort. Men i alla fall, det kommer bli bättre. Men det roligaste var att han satte mig så här. Gör det här, få i dem där, du som är så jävla bra på gummilister. Och det roligaste var att jag var lika snabb som han. Väldigt, väldigt viktigt att understryka, tänker jag, i en sån gång. Han skulle aldrig erkänna det själv, för nu kommer han också. Så att jag sa att tjejer aldrig gör hemma i en verkstad. Nej, jag har ångrat dig. Du börjar ångra dig, ja. Det har jag sagt fler än en gång. Nej. Nej. Jag är glad om du ångrar det. Ja, du är glad om jag ångrar mig. Ja. Nej då. Det är nog lugnt. Det är nog lugnt. Du har gjort ett bra jobb i alla fall. Mm. Ja, just det. Som har fått ut så länge. Så det var fint. Människor att ni polerar. Mm, jag såg det. Det var jättefint. Men det är ju mycket som är kvar att lösa och mycket som är kvar att passas in. Och stressen börjar bli lite påtaglig. Hos mig i alla fall. Inte mig. Nej, inte dig. Nej, men vad skönt. Igår när pappa lämnade sa han att jag gör klart dörrarna och jag gör klart det här, men sen får ni göra resten. Men jag såg och skröt om att vi var lika snabba på att sätta gummilisterna runt ventilationsrutorna. Ja, om du får säga själv så är det ju så. Jag har sagt så att min fel också ska till. Men det gjorde du bra. Allting är ett större jobb än vad jag tror. Det ska tilläggas. Och egentligen så borde väl jag om någon veta det, men fan vilken optimist man är.
är det inte så. Nu låter jag väldigt negativ, jag vet det. Jag vill gärna vara positiv, men jag börjar känna ungefär samma stress som min lillebror gör varenda år när jag är lugn. Men ja, det blir nog bra. Det blir nog bra när det blir klart. Idag har vi tjackat en kamera. En värsta selfie-kamera. Jag tycker om att filma mig själv så fruktansvärt mycket så att vi investerar i en kamera för att jag ska filma mig själv. Ja. 29 dagar kvar till Elmia. Inte alls någon stressad. Vi ligger i skapet till tiden. Det är lite sportlov här så jag har varit ledig i måndags. Det är onsdag morgon nu. Nu börjar stressen mig verkligen påtagligt. Så vi åker lite så här och kollar vad alla håller på med. Tjena! Har du något bra i lurarna idag? Oj. Det är bara fågelkvitt idag. Så. Ja, men vi har ju byggt av en original motorkåpa till en EcoBoost. Så den här har vi ju rätt infästningspunkter och allting på motorn. Så bygger jag bara ifrån den med lite mer täckkåpor. Så här, och så här tänkt mig bocka en plåt nu. Samma radie som motorkåpan. Så jag bygger ifrån den här motorkåpan. Det såg så jäkla tomt ut och jag har inte lagt någon energi alls på just motorn och få se den filande. För det finns ju också det här också, att köpa nya aluminium billigt remhjul och det går ju att tigga tryckrören och det går ju att lägga ner hur mycket tid som helst. Men jag drog desto åt stacken att vi döljer lite mer saker, försöker få motorkåpan lite mer integrerade till motorn och sen så ska jag måla den samma plastiga svarta som kåpan tänkt mig. Eller om man ska lägga ner lite pinstripe eller någonting som får tillbaka den turkosa nyansen på motorkåpan. Men som sagt, jag ska försöka få motorkåpan integrera lite mer mot motorn och dölja lite mer fulheter här under. För att nu börjar vi se jäkla snyggt och städat överallt annat. Så att det är det jag håller på med just nu. Max håller på och krånglar med stereon. Han har bärt ut soffan. Soffan har jag bärt in. Jag monterar soffan 2 gånger nu, sista gången nu. Men sen kom Max och sa att nej, det blir nog lättare att ta ut soffan. Ja, då tar vi ut soffan igen då. Så ett steg fram och 2 bak. Åh, städar du? Nej, jag sätter i kontakten. Det är 2 stick. Skjut i så här bara. Nu ser du. Helvete, vilken bockning. Jävlar kan göra en bompa på lite här inne. Mm. Vi är 2 sådana knuffiga grejer. Jajamän. Han kommer ju fan flyga omkull där. Kommer ju se ut som en ballong som pissar i luften. Nej. Yeah. Exakt. Nej, men det här blir väl enkelt att göra så här bara. Ja. Och sen så ställer han på den här då. Mot. Mm. Enkelt. Men jag dämpar lite bakom så att du får ha skaller mot ytterplåten. Tänker jag. Så drar jag isär dem lite grann, så kan vi ju gömma säkring och skit. Mm. Så vänder jag dem mot varandra, så du får ja. Gävla dem ihop. Så jäkla bra. Mm, exakt. Jag ska komma in till dig snart då. Ska du? För ni inte taket tänkte jag. Kul. För jag limmar de här, som förra veckan så såg ni Max printa hörna. Så jag limmar de här på den här skivan nu. Och sen så ska jag skruva dem. För nu vet jag ju vart de här ska sitta när jag limmar fast dem. Så nu står jag ner dem och sen så skruvar dem bakifrån. Mm, det kommer lite lister idag. Precis. Skurna. Så vi satt igår i datorn och beställde listverk här. 2 mm stål som vi ska måla svart. Så det blir alkantara uppe i innertaket. Så det blir typ Jotun svart eller någon solid. Nej. Matt svart blir det. Matt svart blir det. Lister. Mm. Men vad bra. Bra. Ja men vad bra. Det här är kaos. Problemet när man har en sån här stor bil. Då tror alla att det är en arbetsbänk. Så när man går förbi och har någonting i handen och ställer man uppklart på den här bilen. Testmejsel. Perfekt. Lägga den på en bakskärm. Vi håller på att byta ut ljudet. Det är ju, jag har ju bytt alla steg bak. Och det tog med mig att jag ville börja om från början. Jag har ett klickhåll som jag satt här under. Och jag har monterat alla stegen på. Och det var fel hålbild mot de stegen som jag skulle ha. Så jag fick bygga om och lägga ett nytt klickhåll. Lägga ner stegen
Och sen skulle jag komplettera med ett till diskantsteg nu. Och sen så är det väl bara det att det tog ju slut i kabel. Så alla kabel som jag har dragit fram till högtalarna, de var för korta nu. Så vissa kablar har jag fått draga ur och draga nya. För att jag är lite allergisk mot skarvar. Så då drar jag ur kablarna och sen så drar jag nya hela vägen fram till de högtalare som ska göras. Så det är på gång med den här också. Men mina kvällar och helger är oändligt långa. Nu är det bara 29 dagar kvar till Elmia. Jävlar vad vi laddade. Men när det är en dag kvar då åker vi. Ja. Ja. Så, vart har vi steppvärlden då? Steppvärlden står på lacken. Jag skulle behöva hjälp av Rasmus den här veckan. Idag är det onsdag. Den här veckan skulle Rasmus passa till alla bågar med så här, jotun svart. Och bara svarta ner allting. För den har varit med om en... Jag har åkt med en säsong och det blir lite skavanker på honom. Istöttningar lite här och där. Så att han skulle bara tassa av det med en krull och bara få den nylackad alla svarta detaljer på den. Men nu är han sjuk. Så att han är hemma den här veckan. Så börjar känna lite stress. Så att jag måste nog ta tag i det där själv också. Ute på steppvärlden. För på torsdag imorgon då kommer vi ska limma väggarna. Och få upp alla paneler, de sista panelerna. I den. Och sen så kommer Victron och ska göra en installation och berätta vad vi har för produkter i den. Så då får vi en bra redogörelse vad alla saker gör där inne. Jag vet vad de gör, men han har rätt ord och rätt namn på allting. Men så att jag tror vi släpper det där att vi låter Victron berätta vad vi har för grejer där i. Tjena! Tja! Hur är du? Jag håller på med någon spel-emulator. Vad fan, jag kan inte med den här kameran. Vänta. Ja. Nu kommer du se snart. Tjena! Tjena! Vad gör du? Håller på med spelemulator. Spelemulator? Ja. Fränt. Så att vi kan spela i skuffen på Superplan. Ja. Kan du förklara lite kort ingående vad har du här då? Vad jag har? Och hur får du tv-spelet till? Jag har en här lilla dosa. Nu räcker inte strömkabeln. Jaha. Så. Vad heter den där då? Det är en Raspberry Pi. American Pi? American Pi är det. Coolt. Ja. Och sen så har du köpt en PS4. Nosa. Nosa. Ja. Coolt. Sen, men den är på laddning nu så nu får jag köra något igen på det. Men jag kommer på att vi måste köpa en annan grej. Nej, är det sant? Nej, men jag orkar inte. Jo, för då kan vi köra det andra två. Jaha, är det sant? Vad behöver du för grejer då? En sån här. En American Pie 2. Rockapi 5B. Okej, coolt. Mm. För jag såg en YouTube-video, han körde. Är det här spelet? Det här är Colin McRae. Ja, men kan vi få det i skuffen? Ja, det kan vi också ha. Ja, men eller vadå? Ja. Ja. Det här är rätt så schysst spel ändå, så du kan ju typ ställa fjädring och så laga bilen. Och rally, single stage, nybörjare. Det är 29 dagar kvar till Elmia, så vi kan ju spela i skuffen på Superplan. Det känns 29 dagar nu. Tomat. Ska vi köra i Sverige? Det är värsta LAN-killen. Mm. Nu LANar vi på hög nivå. Race. It's the race. Race, race. Men varför är skärmen så jävla ful för? Jag har alldeles för stor skärm för det här. Ja, men... Man ska göra en gammal fyrkant. Blir det bättre i Superplan, eller? Ja, men det är alltså de här pixlarna där, det kommer man ju se. Men... Ja, jag fattar. Men den ser ju ut mobilformad nu. Jo. Hur får vi den? Hur kan vi koda den här då? Det kan vi nog koda om. Det kan vi koda om. Varför kör du inte med rosa? För att den är på laddning. Mm-hmm. Men fränt, nu har vi spel i baksätet snart, i skuffen. Ja. Har du kopplat in spelen? Ja, vi ska se här om vi kan. Så nu om man får motorstopp så kan man ställa sig och spela. Ja. Eller om man är på någon lite halvseg bilträff. Ja. Ja. Tror du att du körde av vägen lite grann? Ja. Det är så när man kör Subaru. Börjar det bli dags för polering? Ja, det är snart dags. Bara slipa lite till sen. Nu är det dags att polera. Sen kommer den skina. Men jävlar! Thank you.
så. Vem är du? Jag är Linus. Vad är dina uppgifter här då? Jag filmar och fotar och skapar content. Exakt. Vad har du gjort innan du kom hit? Jag har kört lastbil. Hur kom du in på mediebiten? Jag har alltid haft ett intresse för att filma och fotografera. Jag har alltid tyckt att det var roligt. Har du någon favoritcontent som du gillar att skapa lite extra? Ja, men det är ju roligt att filma bilar och vara ute och filma vloggar här. Ni är ett härligt gäng att filma, så man är alltid roligt. Bra. När började du jobba här? Ja, när var det? Var det efter 9 år? Efter 9 år, stämmer. Ja, men har du någon favoritbil? Ja, jag gillar ju Audi, så det är väl lite mer mot RS-hållet. Du är en sån här modern kille. Ja, men gamla bilar tycker jag också om. Tur för dig. Det finns mycket bilar man tycker om, men just nu är det väl en Audi RS6 jag skulle vilja ha. Grymt. Favoritperson att filma? Ja. Jag skojar. Jag ska säga någon annan än Nina. Exakt. Nej, men jag skojar bara. Det där var skoj. Men du har ju en egen YouTube-kanal också. Ja, precis. Där du också skapar lite content när du känner för det. Ja, ute mycket på drifting och ja, men också lite bilrelaterat. Inte så här, vad ska man säga, invecklat, men ingående, ja. Kanske. Ja, men precis. Det är väl mest bilträffade drifting och lite småpill. Vad heter den kanalen? Official West. Official West. Ja. Men du, Linus, vi är ju sjukt glada över att du är här och har tagit över efter Max. Han går ju numera under namnet grundare för vloggen. Och den stafettpinnen, den har ju du tagit över nu. Ja, men det är jättekul att ni har gett mig chansen att få ta över det Max har tisslat med. Vad ser du mest fram emot i år? Just nu är det Almea som ska bli riktigt roligt att följa med på. Kul, och du kommer ju vara med oss alla dagar, så alla ni som tittar på vloggen och känner igen Linus, gå fram och säg hej. Jag ska se till att fixa riktigt bra vloggar från Almea. Det ser vi fram emot. Välkommen till gänget. Tack så mycket. Okej. Då är det ju så här, vi har ju haft en tävling på YouTube där man kunde vinna 2 biljetter till Custom Motor Show i påsk. Och det man behövde göra, det var ju att kommentera vårt inlägg. Och vi läser ju alla kommentarer. Så vi har faktiskt valt ut en kommenterare, kan man säga. Och det är ju så här att Steven önskar sig 40 000 prenumeranter på YouTube. Och bästa sättet för att få 40 000, det är ju faktiskt när våra följare faktiskt delar våra inlägg eller säger, har ni sett det här? Eller delar någonting vi gör så att någon annan finner ett intresse i det. På så sätt så skapar ju vi kanske fler intressenter utav oss. Och då är det så fint att Oskar Jansson då, 8420, skriver, skickade precis en snap till en kompis när han kollade på eran video och skrev, kanske skulle dra på Elmia och kolla en Järuds i påsk. Fortsätter kolla på videon och så kommer denna tävling upp. Hade ju suttit klockrent att vinna biljetter. Ni är otroligt duktiga och kollar varje video. Och med det sagt så säger vi grattis Oskar Jansson till 2 biljetter till Custom Motor Show och en keps. Men fortsätt att dela och gilla, prenumerera och kommentera på vår YouTube. Ses på Elmia. Tjena, vad gör ni? Slipan, en frontkåpa. Ja, jag dammar ner och grillar. Är det torsdag då? Torsdag så in i 28 dagar kvar. Det är lugnt. Det är lugnt. Han är lugn. Jag tänker mig, jag har den här ska jag ta mig ur på. Ja. Sen är det ju lika ramar till stöppen. Just det. Men vi kör tamadur när vi får klar den här. Så vi kör tamadur nästa vecka. Då har vi fått iväg den här härifrån. Ja. Då kan vi stå här ute och bara måla. Stöppen, den här tror jag är så hög för våra box. Eller? Ja, fan kom då. Kolla, ja, och den gick ju in. Precis. Jag tror att vi behöver släppa ett litet. Ja. Är det sådana där bakom? Det vet jag faktiskt inte. Vilka de är? Precis som att de får jobba på hit. Tror de håller på snordatan? Jäklar. De håller på att mylla om som fan. Vi har en jäkla massa grejer vi ska lacka. Så jag skriver upp så mycket jag kommer på. Så att Krille håller på att slutföra Supran. Så den ska han motslipa och polera klart. Och sen har vi pickuppen. Vi har väl någon sån här monteringsblema som man ska komma hit och lägga i med airbrushen och bara fixa till. Och sen ska den här också våtslipas och poleras. Så det är ju några dagar kvar. Så innertaket ska sättas och sen håller vi på nu på lacken. Vi håller på lacken och installerar ett standoxställ.
med tinnebasfärger. Och det är ju från Prochroma uppe i Falun. Så det blir enkelheten också. Och om det tar slut i färg eller vad som helst. Jag bor i Falun så det blir så enkelt för mig och ha den leverantören. Så att vi håller på att byta ut lite färgställ för tillfället. Så de är här och byter ut vågar och datorn, kamera så vi kan skjuta färger. Så vi ska gå en snoa där ute sen. Men de håller på och bökar för fullt där så det är så stimmigt där ute. Så att de får grötta lite i det själva. Så går vi ut och filmar den. En frekvens där ute alldeles strax. Idag så vill jag tipsa om den här. Jävligt bra magnetisk ficklampa. Det gillar ficklampor, eller? Ja, alltså, man ligger ner på konstigt utrymme. Har magnet. Det är bara fasta här. Och så där. 10 av 10. 9 av 10, för det samlar jävligt magnetiskt. Så drar åt så mycket jävla grejer. Man. Nej, 10 av 10. Ja, men jag fick hjälp av Max att rita in de här listverken nu. I datorn, så nu kommer de på från Proforger. Så de här ska liksom nypa fast istället för den här fula självborrande skruven här. Så det går ju en förstärkningsbalk här i taken. Så ska jag klämma upp taket, innertaket med de här då. Så nu ska jag till skruvstäde och böja till den här då. Och sen har jag tagit i 3 mm stål här då. Så att den här ska jag grada till då. Jag hade nästan varit fint haft en överhandsfräs. Det står nu och fräst alla kanter så att det blir liksom som en listkänsla på den här grejen. Så den ska sitta här och sen har jag limmat fast nu bara så att vi ser så att den här sitter fast i den här nu som jag sa. Så nu ska de på klädsel. Så jag ska skruva dem här bakifrån för jag limmar upp dem nu bara för att veta vart jag vill ha dem. Så den här ska komma hit en skruv här då, så där ska det sitta. Så Max håller på här med stereogrejerna och få till lite högtalare. Och grejer, men det får han återkomma själv om. Jag vet inte vad det är för grejer. Så när jag håller på med innertaket, jag ska försöka få ett slut på det idag. Så jag kan ta hjälp av Robban och kläder, tänkte jag. Vi har gjort ett byte till Standox. Så vi har, jag och Krille är ju väldigt fascinerade i tinnefärg. Vi ska ju måla med tinner. Det är väldigt gammalt i gården att jobba med tinner idag. Idag är det ju vattenburet som alla föredrar och med färgmatchningar och allting. Det är väl helt rätt. Så nya moderna bilar, det kommer vi fortfarande beställa vatten. Men när vi gör såna här exklusiva lackeringar, då är jag och Krille så mycket hemma på tinner. Och när det tar slut i färg och så vidare så har vi ju då tagit hjälp av Prochroma. Något som vi har här hemma på hemmaplan i Falun. Så nu håller de på här och byter ut alla vågar och datorer och kameror och... Så nu får vi lite nya fräscha grejer. Så det här kommer bli skitskoj. Så nej, vad säger vi om det då? Det blir nog jättebra. Det blir nog bra. Eller det blir bra. Detta. Det blir bra, det blir bra. Det blir superbra. Nej, så det blir kul som tusan. Nej, men som ett sånt här fall när vi har 8 olika färger på den här Supran. Då när färgen tar slut och när man är i boxen och målar och när man inte har ett sånt här färgställ. Då får man ju, pulsen stiger på en att... Fan, nu tar färgen snart slut. Och man vill ju inte liksom bunkra upp och ha hur mycket färg som helst. Det är skitsvårt att räkna på hur mycket färg det går till bilarna. Så det är superbra att ha ett eget färgställ. Så om färgen tar slut, då går man och blandar mer färg bara. Nej, så att, nej, men vi kommer att gå lite mer ingående på deras dator och kolla lite när de har fått igång allting. Och när färgstället är uppe får man se. För det här är en massa brytpunkter. Alltså brytfärger, ja. Så det är ju olika nyanser, så kommer vi blanda en egen färg till slut så får vi. Så datorn säger vilken färg det kommer att bli. Det ska baka en kaka. Ja, precis. Recept. Det är ju så, exakt. Så att ni får gärna kommentera om ni vill ha en mer ingående hur man gör, hur man blandar en färg. Och ifrån ett färgnummer till en färdig kulör. Sen får ni gärna kommentera om ni vill se mer ingående på det här. Precis. Coolt! Tjena! Tjena! Vad gör du? Jag spacklar. Spacklar du? Ja. Oh. Bra. Bara för att lägga i alla jack och skit. Ja, har du hittat jack? Bra spacklar. Bra. Ja, exakt. Ja. Fan vad grymt. Vi slipade bort det gamla spacklet på båda bakarna. Ja. Och hittade på lite små grejer. Det har sprutat spackel överallt. Du har dammat ner den här lokalen. Ja. Vad duktig du är på det. Nej, det är Karin där borta. Det är Karin där borta. Ja. Men nej. Tack ändå. Mm. Ja, men skitbra. Super duper. Ja. De har kommenterat och frågat efter dig. Vart du är någonstans? Jag är här. Ja, jag är här. Ja. Just det, jag lovade mina syra att jag skulle vinka till dem. Så, hej. Hej, hej, syra.
Ja, snart ska vi lägga riktig kaka på den här också. Ja. Taket har jag spacklat. Mm. Ja. Det är på gång på den här också. Ja. Fan vad skoj. Det går framåt. Bra. Grymt, Amanda. Jättebra. Så är det fredag alltså. Det är fredag. Mm. Pizza, fredag. Nej. Jo. Nej. Pizza, fredag. Men du, det är ju kanske inte jättemånga av våra YouTube-tittare som visste vem farfar var, tänker jag. Men det tror jag. Han var fan en legend, så att alla vet vem John Järre då. Alla vet vem John Järre då. Det är så vi känner han i alla fall. Våran farfar, alltså Jimmy och Bennys pappa, han gick bort igår. Och där både Jimmy och pappa var med när han somnade in. Och det är ju på något sätt så himla ledsamt när någon går bort. Men det var som min lilla syster, vår lilla syster, sa. Hon sa så att vi har så himla mycket roliga minnen ifrån han. Och i hans värld så fanns det aldrig några problem. Och det är verkligen så vi väljer att minnas han. I lördags då var vi och sa hej då till han, både jag, Steven och våra två systrar. Och där det var så himla fint, för att vi stod vid hans säng och så pratade vi bara om glada minnen, om hur han var och allting. Och till slut så började vi skratta och sa så att nu förstår vi vart Steven fick sitt ifrån. För Steven var väldigt lik våran farfar. Men han var ju en riktig stofil som alla kände igen mest ifrån Haraldsbo. Han var lärare på Haraldsbo. Inom lack. Mm. Och det är väl därför som både du och pappa har någonstans också kommit in på det här med lackeringar. Och det var ju framförallt genom våran farfar. Ja. Och än idag så dyker det ju upp folk, tänkte jag säga. Men jag hade någon här bara i vintras som kom förbi, några äldre par. Och den de visste ifrån Skäve, det var just John Järrud. Nej, men han har ju varit en allkonstnär, en riktigt hullgubbe som har... Han blåste djur 2-3 rum hemma och byggde en swimmingpool mitt i kåken. Alltså det var 40 grader varmt i den poolen. Alltså det var... Och sen han eldade med spillolja, så att det var så jävla varmt. Och extra ljus i lampor i poolen, och ja, det var ju helt galet. Vilken jävla... Men han var lite uppfinnarjocke liksom. Riktigt jävla uppfinnarjocke. Så att nej, det var... Det skulle... Fart som fasen och inga problem. Det var bara att kötta på. Ja. Så alltid när jag stod i vägen här i verkstaden och vad som helst, så sa han: du ska fan inte stå mitt framför porten. Nej. Han hade en bra approach. Men han hade ju verkligen ett speciellt sätt att visa att han brydde sig om oss. Men hur som helst, vi vill ju bara liksom slänga in en bild på han och säga att vi ses snart. För det var så han såg det med hans kompisar som gick vidare. Och som sagt, vi väljer han att minnas som världens gladaste gubbe och som en riktig legend. En riktig legend är det. Mm. Så är det. Jimmy är ledig idag och det är väl med all rätt, för han har verkligen varit vid farfars sida ända till slutet. Så att det är så här, ibland roliga och stressiga och tråkiga så händer sånt här. Men i hans fall så, han skulle fylla 92, mm, och det var dags för han att gå vidare. Så att det är bara att... Sjukt tragiskt. Ja, ledsamt, men det är egentligen bara där vi alla går mot. Så att det är ju hemskt att säga, du som har dödsskräck också. Så att, ja. Måste jobba snabbare nu. Nu måste vi jobba snabbare. Det är bara där det betyder. Kämpa.